Magdeburg trevlig kaffe. Så att jag hade handsfett. Hörde du det? Uh-huh. Har du snackat med någon om skägg? Om att det kan vara basiller i skägg nyligen? ja. Ja, nu ska vi alltså hämta Hampus. Vi får se om han är vaken. Klockan är 06.20 på morgonen. Så vi får se om han har stigit upp, så att säga. Där är han ju. Där står han ju. Ska du köra eller? Ja, vinnande koncept va? Ja. Det är bra, då kan jag sova lite. Halmstad ska ligga så långt bort. Ja. Så att man måste gå upp. Nu kör vi. Så långt har vi kommit? Ja, nu har vi kommit till Kista ungefär. Ja. Vi har ryggat den första 2 minuterna. Ja. Det känns bra. Vi är redan igång, eller? Verkligen. Ja, första stoppet, var det vi någonstans? I... Strax innan Norrköping. Nu ska vi in och... tanka kroppen. Ja, mysa. Karam. Jag har spytt målarfärg på mina byxor. Jag har spytt målarfärg? Vad säger du? Du får önska om god morgon eller något. Ja. Du får säga god morgon till den eller? Ja, det är det. Vad ska du göra? Jag ska en power. Ja, men kolla. En oskyld kanon. Och en golla va? Frågar jag mig själv. Mm. Det var därför vi stoppade för dig. Du skulle köpa vatten. Någonting att käka. Ja. Ett litet bröd med mormorshosta kanske om det var det. Mormorshosta. Det är gott. Här är det väldigt veganskt va? Ja, men den var klubb. Kommer. Plantprotein. Plantprotein? Plantprotein. Jag sa ju det, jag skulle börja med vegan är med dig. Jag måste ha någonting mer också. Ja. Någonting mer. Vi lägger det här så länge så ska jag fundera ut något mer. Jag ska. Är någon banan i det? Vi behöver ett namn på det så kan vi lägga in det i... Vi stoppar det inte. Oj, det är ju som det är gjort för det. Ja. Varför gick jag och hämtade en banan där borta när det fanns banan?
Bra, bra. Tack, tack. Hej då. Ja, men. Ja, första stoppet. Ja. Mot Halmstad. Jag har ju sagt det 3 gånger, tror jag. Jag vill vara tydlig. Ja. Nu åker vi alltså in i Halmstad. Jag har aldrig varit i Halmstad förut, så det här ska bli superkul. Men du har ju varit i Halmstad en del, eller hur, Hampus? Ja, jag gjorde min militärtjänstgöring här. Ja. Så att hit man flyget ett par gånger från Stockholm. Det är Kevin. Det är Kevin. Jajamän. Får du någon minne när du åker in på den här vägen och så vidare? Nej, inte just här, men själva Halmstad i sig bringar ju massa minnen. Ja. Bara var bra. Så det är ju superbra. Det är kanon. Ja, det är kanon. Men nu ska vi inte till Halmstad. Nej, eller vi ska till Halmstad, men inte än. Så vi åker vidare mot Helsingborg. Just det. Vi ska till Helsingborg för att vi ska stryka min skjorta. Grejen är att vi har inget hotell i Halmstad, men vi har det i Helsingborg. Och då passar vi på att stryka skjortan där. Säga. Och vi ska ju till Halmstad senare ikväll, men anledningen till att hotellet är just Helsingborg är för att imorgon ska vi ha så stor tjänst i Helsingborg. Precis. Det här är min manager och ni ser att han har koll på läget. Ja, alltid lurar man någon. Hej kanon. Hur går det, Kristoffer? Det är ett vätskan här, va? Man hakar av dörren på något vis. Det där skulle farsan se. Ja. Men ta min väska också. Ja. Den ligger där. Vad fan har du packat för någonting? Jag har den där lilla. Och du har den där. Ett fartyg med mig. Ett sattyg. Det här vi ska sova första natten, va? Nu ska vi se hur ett hotellrum för ett medium ser ut. Hallå? Ja. Hallå. Välkommen in. Welcome to my apartment. Här har vi lite djur och flaskor och grejer. Jag tycker det inte stoppa i kortet. Nej, just det. Jag tycker det är ganska bra hotell. Men vad tycker du då? Jag tycker det är kanon. Kanon. Vi ska stoppa i kortet. Då. Nu. Nu fick vi ljus. Da. Kanon. Nej. Vad är det du äter till? Idag blir det, vad ska man kalla det här, lins och böngryta på något vis. Så här har vi alltså beluga linser, krossade tomater, alla sorters bönor. Det är ungefär 3000 gram proteiner här. Vad ska vi göra nu då? Eller vad gör vi nu? Och vad ska vi göra sen? Nu sitter vi och äter, sen ska vi till Halmstad och packa upp. Satt sig för alls. Och fixa vidare. Ja, nu ska vi alltså stryka skjortan. Är det någonting du tycker om, Kristoffer?
Ja, jag skulle säga att det är trevligt. Jag skulle säga att det är ganska meditativt att stryka skjortan. Det är liksom någonting som jag alltid gör innan en stor seans. Och ja, det har blivit ett sätt att ladda upp på, kan man säga. Nu ska vi alltså åka till seansen då. Så. Ers majestät, er levande klädhängare, hyllestjänst. Tackar, tackar. Han är helt magisk på att hänga kläder, Hampus. Det är nog rakt häng. Är det pirrigt nu, Kristoffer? Ja, jag kan säga att det är lite pirrigt. Det brukar alltid vara lite pirrigt innan en stor scen. Nu ska du höger. Men pirret brukar betyda att det blir en bra kväll. Så vi har... Jag känner att vi har andevärde med oss i alla fall. Här är det. Kattegat gymnasiet. Det är här vi ska vara. Jag kan skicka min kollega nu, men han heter också Hampus. Det gör han inte. Han heter Kristoffer Norén. Ja. Vad ska vi göra här, Karl? Ska vi hålla föredrag? Stolt i ansiktet. 400 pers, va? Ja. Det är mycket härligt. Stor rätt dörr den här gången. La medium, va? Ja, la medium. Och rätt dörr igen. Kommer det gå bra, Karl? Ja, jag tror det. Hallå, hej. Jag frågade dig snabbt. Ja. Kan man boka dig privat? Ja, jag lägger ut tider ibland. Okej. Okay. Inte just nu då. Hur kan man komma ur dina uppgifter, din sida eller något? Du söker på Kristoffer Norén Medio. Om du är med på hans Facebook-sida, om du följer han på Facebook. Kan jag skriva snabbt? Det går bra. Vill du vara snäll och skriva här? Får vi filma dig? Vill du filma mig? Ja. Varför? Här. Vi gör en video. En vloggvideo. Det är konstigt. Ja, okej. Okay. Men vad ska jag säga? Nej, det är bara... Okej. Okay. Tack så jättemycket. Tack. Det var trevliga. Så att jag hade handsett. Hörde du det? Ja. Och hon sa att hon också hade, det vill säga att båda ni hade. Det betyder att vi är synk. Ja. Här får jag jobba, du. Här får du jobba. Ulf och Anders är bra vakter. Ja, Ulf och Anders är bra vakter. Stefan är också över topp 10. Ja, det är också Håkan. Lasse. Ja, Lasse. Nu får ni stå lite snyggt här. Ja, nu är det som vanligt här, va? Här får man jobba, slita, ställa upp. Vart är Kristoffer någonstans? Ingen som vet. Han sprang iväg med lite skolpersonal och ska kolla efter meditationsrum. Så det är kanon för honom och bra träning för mig. Hur mycket bar du in idag? De här har jag burit in. Kaffekopparna. Någon ska göra det också. Någon ska göra det. Jag menar. Då kör vi väl italienska nationalsången nu. Som alltid. Som alltid innan en stor seans. Varför? Det vet vi inte. Det har bara blivit så. Och jag har ju lite italienska rötter. Men det är inte det, eller hur? Nej, det har bara blivit så. Gör vi. Lena eller Eva. Och varför säger jag eller? För de två namnen hänger ihop för mig. Varför? Jag kan inte svara på det. Det bara är så. Där. Hon heter Eva-Lena. Perfekt. Så de två namnen hänger ihop. Förstår du? Ja. Hallå. Hej. Blir din mamma sjuk då? Mm. Förstår du? Jag förstår. Ja, hon kan andas igen, säger hon. Hon kan liksom... Vet du om hon fick problem att äta också?
Ja. Ja. Mm. Hon är helt... Hon är helt... Hon visar en... Vänta, ska jag se. Har ni gjort om... Jag blir osäker nu, kom igen. Nu säger hon till. Vet du om hon hamnar på hem eller dylikt? Mm. Ja. Gjorde hon. Och finns det en brun hund med? Mm, de hade en brun hund. Yes. Mm. Och... Bella där. Det är min dotter. Ja. Får jag prata med henne då? Blir hennes huvud påverkat? Ja, hon hade epilepsi och ja. Dog av ett anfall. Ja. Hon visar skallen där. Skalle, Per. Heter någon Per? Ja, det är hennes storebror. Topp. Så ett sätt att få in namnet Per, förstår du? Skalle, Per. Skalle, Per. Tack för alltså hon hade världens bästa liv, så hon kommer bli världens bästa gammel mormor, så förstår du? Ja. Mamma där, visst har du ont i kan du ha värk i baksida ben så? Mm. IPS. Ja. Ja. Så gör någonting åt det så. Yes. Ja. Och ja, nu visar hon nerv. Och det fattar jag ju. Någonting du skulle behöva. Du kan ta det här sen. Men du skulle behöva en ny dammsugare så. Ja. Definitivt. Den är död alltså. Den är palliativ. Ja. Vad sa du? Den är palliativ. Ja. Palliativ vård. Ja. Ja, precis. Nummer 11, hon skickade hela tiden. Det är lilla syster, min yngsta, heter 11. E-L-W-A. Efter pappa. Ja. 11:11 ser jag varje dag. Yes. Varje gång jag tar upp telefonen, 11:11. Ja. Och så tar jag skärmdump. Hon heter 11 alltså? Hon heter 11. Wow. Och jag visste inte att man kunde heta så. Så förstår jag att hon använder min hjärna och visar 11, så jag ska säga det. Alltså, hon har ju minst, det är det enda hon kan använda så. Och det är inte mycket här i bilden. Tack så mycket från mamma där. Tack så bra. Tack. Har ni haft kul? Ja. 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 Jag vill säga att ni har varit en helt fantastisk publik. Tack för ikväll. Tack så mycket. Tack. Hej då, Halmstad. Ja, vi är som bankat ur igen. God morgon. Vad gör vi? Nu är vi på väg till frukostbordet. Den har aldrig gjort en besviken på Scandic, va? Verkligen inte. Nu glömde jag luren. Vilken lur? Nu får du snabbspola här och gå tillbaka. Jag har ätit medium till frukost. Idag blir det mackor med gurka, paprika. Kan du? Vad gör du, Kristoffer? Nu håller vi på och redigerar husets anda lite då. Nästkommande avsnitt som handlar om Umeå, ett fall i Umeå. Så det är det vi håller på med nu då. Och hur kommer det sig att vi har massa tid till att göra sånt här när vi är iväg? Ska inte vi vara på storseans?
Ja, där är lyktan. Man kan ju tycka... Kolla allihopa, kolla. Vilken spooky bild. Det gäller att få in en bra känsla i filmen. Så att säga. Hur har vi tid till det här? Grejen är att vi börjar 17:30 idag. Och klockan är 10. Och vi är där vi ska vara. Och vi är där vi ska vara, ja precis. Så vi har tid. Har du sovit gott idag, Kristoffer? Nej, det har jag inte gjort. Sov som en kratta faktiskt. Inte en stock. Varför vet jag inte, men så var det. Har du sovit gott? Nej, inte direkt faktiskt. Nej, det var någonting med sömnen idag. Ja, nu är vi alltså på väg till lokalen i Helsingborg. Hur är din känsla inför kvällen, Hampus? Jag tror det kommer bli kanon. Jag tror också det kommer bli kanon. Jag känner mig taggad och vi åker faktiskt på väg nummer 111 idag. Till lokalen. Och på kvittot till... Hampus var ute och shoppa lite. Lite sladdar och grejer. Det kostade 3000. 333 kronor. Helt galet alltså. Tecken. Ja. Det var nice. Kolla vart vi är nu. Sundspärlan Arena. Din totalleverantör av nöjen, kongresser och event. Det är inte dåligt, Hampus, eller? De har paketet, så att säga. Var du tvång eller? Den här scenen var inte dålig. Här skulle man ju stått faktiskt. Hålla så här storseanser här. Det vore inte dåligt. Eller hur, Hampus? Jag hörde inte vad du sa. Hålla storseanser här. Det vore inte dåligt. Nej. Det vore katastrof. Det blåser så mycket här. Ja, det blåser. Om vi ska hålla oss här ute till då. Hallå. Hej. Hallå. Selina, jag tänker att du kan agera fotomodell. Lite reklam för Sundspärlan. Ja, då fixar vi det sen då. Vi kan börja fibla ordning lite grann. Ja. De ser ifrån när det är dags. Du kommer ut alltså, på... Alltså har ni på redigeringsprogrammet så alltså, FaceApp är jättebra. Vi har fin filter på bara jämt. Idag är det lite körigt va, Kristoffer? Ja. Berätta. Det var alltså mickarna som... Ena funkade inte, sen funkade inte den andra. Och sen funkade den igen. Du har varit lite svettig, men som tur är så löser vi det. Varför håller vi på med det här idag och inte igår? Nej, det var ju min manager som inte hade bokat in. Nej, men vi hade helt enkelt glömt att boka in ljuden till det här stället. Så vi får ta med eget ljud. Och här står vi. Ja, men nu är det. Ja. Okay. Hallå. Hej. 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 Kvinna, lungcancer. Eller kvinna, cool. Cool, ja. Mimmi. Mimmi är min dotter och min mormor. Toppen. Kalle är min son. Toppen. Och ska det ta så lång tid? Hon skrattar. Hon var väldigt här till deras person. Hon var väldigt energisk, eller hur? Väldigt uppåt i sitt sätt att vara så. Ja. Tycker om att baka, och grejer, eller hur? Jag tycker om att baka. Ja. Hon försökte. Ja, jag vill säga att hon har försökt baka en födelsedagstårta i alla fall. För det är någon som fyller år. Mm-hmm. Yes. Ja, jag har två barnbarn som nyligen har fyllt år. Yes. Hon har bakat till dem
Har du ont i din nacke? Nej men herregud, 15:e, när är det? Det. Åh, då fyllde min morfar år. Ja. Ont i nacken, gud ja. Yes. Ja. Ja. Så förstå att... är ni vakna? Är du med? Yes, bra. Ja. Så förstå att mor, hela gänget trädde igenom här. Ja, oh, yeah. Och det gör de för att, jag vill säga så här, du är på rätt väg helt och hållet. Det är inte så här, men kan du förstå att det är lite trubbel just nu? Ja. Yeah. Ja. Det är liksom motigt, det är uppförsbacke. Har du lämnat in... Har du lämnat in bilen så? Nej. Om jag säger så här, vem har en svart bil så? Jag har många bilar, en svart bland annat. Ja, så du har en svart bil. Mm. Den bilen pratar, har pappa gått över? Mm. Och vem är Jan, Janne? Det är min pappa. Så förstå att pappa pratar om den svarta bilen. Okej. Okay. Där känner du av hans doft, säger han. Han luktar lite rökt han, den där man. Ja, men... Och whisky, ja. Det var gott. Ja. Du känner av den här whiskydoften i svarta bilen. Ja. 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 Så förstå att det är pappa. Du är pep, pep. Ja. Det finns koppling till Danmark, eller hur? Ja, min gamla mormor. Ja. Okej. Okay. Och nu går jag ännu längre tillbaka. Det finns koppling till Tyskland också. Det var nytt för mig. Ja. Andra världskriget, så Tyskland, så. Okej. Okay. Ja. Då ska vi se vad det handlar om. Ja. Ja, det är nog bara... Ja, men det kan du få kolla sen. Jag tror att jag blandar ihop det, för det är en annan på väg in nu. Ja, du. Ja. Ja. Men tack från pappa och tack. Yes, tack. Tack. Så, nu är alltså storseansen i Helsingborg färdig och det var en helt fantastisk storseans. Nu tänkte jag gå in till tjejerna här inne, de som jobbar här på Sundspärlan och snacka lite. Jag tänkte vi ska inte störa Hampus när han arbetar. Kom så ska vi se hur det ser ut. Så här var vi alltså på scen och här, så här såg det ut. Gick jag upp här. Så satt det 400 personer. Helt fantastiskt. Men vi tackar så mycket till... Vad heter du nu? Aida. Aida tackar vi för att vi fick komma. Hoppas ni hade en trevlig kväll. Vi hade jättetrevligt. Ja, kul att ha här. Superfin lokal och allting. Det kan vara svårt att tro det, men nu ska Kristoffer också hjälpa till att bära. Vad ska du bära, Kristoffer? Jag ska bära mina skor som är kvar här. Oj, det där såg jobbigt ut. Det är kanske bäst jag tar det där. Ja, det är lite tyngre än vad jag... Det är lite... Jag tar emot, kan jag säga. Akta ryggen. Så, perfekt. Camel. Nu är klockan 05:43. Ja. Och vi ska upp till Gävle. Vi ska upp till Gävle. 5,5 timmar ska vi rygga. Men vi har sovit ganska bra, eller hur? Sovit skitbra i 3,5 timmar. Ja. Intensiv sömn.
Nu när du äntligen har vaknat. Ja. Nu är det dags för lite frulle. Nu är det äntligen dags för frulle. Kanske nice. En liten kaffe också. Ja, och vi har tankat och... Ja, känner mig nyvaken. Konstigt. Jag brukar inte sova så mycket egentligen, utan jag brukar, alltså jag blir ju, det är klart att jag blir trött, jag bär mycket lådor, jag bär mycket grejer och ligger i hela tiden kan man säga, eller hur Hampus? Ja. Så att, ja ni förstår, då blir man ju trött. Hur länge har du kört? 5-6 timmar? Ja, allt sånt där. Ja. Det har gått bra. Ja, det har gått bra. Vi har, ja, nu, fan. Vi har ringt snuten. Vi har ringt snuten, ja just det. Och ett stort lastbilsdäck mitt i vägen. Mitt emellan båda fingrarna faktiskt. Så vi var tvungna att ringa där. Jag kan säga att det var lite halvpirrigt. Jag kände själv att det skulle till andra sidan. Oskar? Ja? Vi hade ju beställt blått ljus. Ja. Åh, en timme. Får du titta in i kameran sen? Vet du om han ändå sökte hjälp eller hur? Liksom. Han gick på behandling hos psyk. Toppen. Vården då, men han klassades där som suicidal, men han ansåg sig själv inte få någon hjälp. Ja. Och det vill jag också säga. Säg inte för mycket, säg bara så här, ja, nej, ja, nej. För annars kan ni säga, råka säga saker. Har du varit hos tandläkaren eller ska du in? Jag har både varit och ska dit, ja. Yes. Så han var med till tandläkande. Mamma lever? Ja. Ja. För han är ändå en nonson, liksom. Jajamän. Hälsa mamma, säger han. De står varandra väldigt nära, så det ska jag. Ja, så hälsa mamma där. Jag tänkte att mamma har svårigheter att äta. Hon visar sig kräm, soppa och... Jag förstår det. Ja. Har de svårt att förtära mat eller vad handlar det? Ja. Ja. Så det är hans sätt att visa att jag är med mamma. Med din mage så. Han visar mammas mage soppa så här, men din mage ska vi också prata om. Så. Det är på ett helt annat sätt. Ja. Han är rolig, eller hur? Vem spelar World of Warcraft? Min son. Ja. Mm. Han är med din son, han kör, vad heter det, wow. Han mår bra där, vänta. Mm. Finns det en chefer? Ja. Ja. För han visar den här chefen där. Han berättade att du har tänkt mycket mörka tankar. Du behöver inte bekräfta det. Men han har lyft dig från ett svart hål 5, 6, 7, 8 gånger nu. Han börjar, ja, stämmer. Han börjar bli trött i armen alltså. Och du är inte lightweight vill jag säga. Du vet inte vad som finns längre fram. Du kan inte se det nu. Men kör hårt alltså, du kommer... Okej, han visar den här... Han visar Lale. Och så låten heter En stund på jorden. Den kan du få lyssna på sen. För förmodligen ska det finnas ett budskap till dig där. Och så Johan, Jonas, Johannes... Ja, Johannes känner vi igen. Yes. Har du snackat med någon om skägg?
om att det kan vara basiller i skägg nyligen. ja. Han var med under den diskussionen. ja, så gör rent skägg bara. Ta det. Och tack ska du ha. Tack. Tack så mycket. Ja. Ja, då har vi haft här då. Där står ju Oscar. Oscar, hörru, vad har du på magen? Åh, snyggt. Riktigt fint. Så där, då är alltså storseansen i Gävle avslutad. Helt galen storseans alltså. Och så mycket härliga människor. Eller hur, Hampus? Kanon. Det var helt kanon faktiskt. Så nu är vi på väg hem. Nu ska vi hem och vila upp oss för nästa spektakel. Nu ska du vänster i rondell. Ja, så vi hörs sen. Hej.